Kalle. Ja, det är Kalle Sundberg, ja. Ja, tjena Kalle. Jag skickade... Du ringde, jag bara sett, du ringde förut, jag försökte, jag satt mitt i ett möte, jag brukar inte svara och därför så var jag tvungen att lägga på också mitt i ett samtal. Okej. Okay. Jag förstod efteråt att det är att jag blir lite upprörd här och jag tror du förstår det lite när jag har hållit på. Så här, alltså, jag har hållit på i många år här nu och 11 dagar ute att jag har försökt att påvisa detta hela tiden. Och nu så kommer det de inte prata med kommunjuristen då, va? Och så säger han att min dotters ärende ska utgå från mitt ärende och försäkringsbolaget säger likadant. Försäkringsbolaget lägger ansvar för att utreda på er och säger att de har bara, att ni bara har lyft, att kommunen bara har lyft just detta boendet då i sak då, va? Inte hela ärendet. Och det är det handlar om. Men det handlar ju inte om mig, varför det var ju långt, långt värre. Det fortsatte, det var inget stopp där direkt. Det är ju tvärtom, det fortsätter ju öka upp där efter detta boendet. Det blir värre och värre. Jag visar ju de här lögnerna. Jag visar ju att de sitter och ljuger och grejer för dig. Alltså de förvanskar boendet. Alltså ett boende som benämns till mig för utredningshem kan aldrig vara ett skyddat boende. Det är två olika insatser. Och det här vet ju hon Torion Ljungman av nu, om då, va? Eller hur? Hon är inte helt... Hon måste ju ha någon socionomutbildning så hon vet ju om vad skillnaden är, va? Så varför mörkar man ner på detta sättet och vem tror de att jag är? Alltså jag är en pappa som sitter med ett barn och varit utsatt. Jag har ju varit brottsutsatt utav kommunen. Att mamman tog del i grejer, hon var ju också utsatt. Hon satt ju under press med bostad och det hotade med LVU och sådana grejer. Jag har ju de här papperna och ingen bryr sig. För mig så är det riktigt allvarligt. Alltså... Jag sa till din kollega där, för jag ringde honom förut då, i nämnden då, va? Jag sa det, om du hade varit jag, eller om jag hade utsatt dig så som den här socialförvaltningen utsatt mig och personalen runt om, vad hade du gjort då? Och då får du tänka på att du har barn och du håller på och kämpar och så. Och när du förstår vad du kommer göra, eller skulle ha gjort, eller skulle kunna tänkas ha gjort. Och tänk då, har du suttit här anklagad för incest, du har krossat 4 tänder. Du kan visa de här grejerna, för tänderna är inte lagade, jag har inga pengar till dem. Du kan visa att det förs en häxjakt mot dig, mycket folk som blandas in. Skolan blir inblandad, alltså det bara ökar på hela tiden. Och när man har varit utsatt för en sån sak och överlevt, och sen vet man om att de här andra papperna då, för det är ju inte bara en, det är ju flera stycken, varit utsatt också för samma sak. Och det mörkas ner. Och man håller på och kämpar, kämpar och kämpar. Då är liksom, vad skulle du gjort till sist? Om du inte har några lagar att använda, och alla lagar används mot dig eller nonchaleras. Jag menar, ett av de allvarligaste brotten här kan ju vara faktiskt att det mörkas ner brott. Det är alltså, det får inte hända. Och när det är en socialförvaltning så ligger endast utredningen på socialförvaltningen. Så det ligger på chefernas ansvar att utreda. Det ligger inte på polisens eller IVO:s eller någon annan. Jag hänvisas runt till IVO, men IVO utreder inte. Det ligger fortfarande på socialtjänsten. De ställer någon fråga och så får socialtjänsten svara. Så det är inte heller någon utredning då, va? Och då jag tyckte du ska fundera på det lite. Vad skulle du gjort? För att det är den sitsen jag har sett sig här. Penna och papper har inte fungerat. Eller hur? Det håller du med om. Penna och papper har inte fungerat. Jag har ju sett den korrespondensen och jag har ju pratat med dig och svarat dig i omgångar och sett det som kommunen svarar. Nu såg jag också att jag fick ett mejl här alldeles nyss från kommundirektören utifrån någonting som du hade skickat in här, om det var idag eller helgen eller... Ja, då är det viktigt att du lyssnar på den inspelningen. Jätteviktigt. Gör det, för det är viktigt. För så här som jag har behandlat, så alltså det är som ni sitter och har en lekstuga med mig och satt in mig på ett dagis och jag ska sitta i en sandlåda och ni sitter med spadar och leker med mig. Det känns inte okej för mig. Ja, och det som man måste, det som blir så svårt för mig som ordförande och som förtroende var det att försöka sätta mig in i ditt ärende, och det gäller alla ärenden, men det är mig ditt då. Och försöka förstå det när jag pratar med dig eller får mejl från dig. Vad det handlar om. Ja, men du har ju fått sen, de här du fick ju den här inspelningen. Om jag bara får prata till punkt. Ja. Då försöker jag ju göra det. Sätta mig in i det. Och i min roll som förtroendevald då. Tala om för förvaltningen. Nu får ni svara. Nu får ni utreda. Nu får ni göra detta. Så att det blir rätt och riktigt och korrekt.
Och det är ju det som jag kan göra då. Och så kommer det tillbaka ytterligare kritik och påstående. Och du får gå tillbaka igen och säga, okej, vad handlar detta om? För det är ju det, och jag jobbar ju inte som tjänsteman. Jag får ju jobba via tjänstemän och se till och få rätt sida på detta. Dels utifrån enskilda individärenden, ditt då. Vad är rätt? Vad är riktigt? Vad ska vi göra? Hur hjälper vi till? Vad är våra skyldigheter? Den är det här andra som är mycket svårare, som jag pratar med några andra papper också. IFOs kultur eller jämlikhetsarbete. Ja, kulturen har vi hört pratas om många gånger. Lagstiftningsproblematiken till exempel. Ja. Hur kan vi göra med det? Och det hjälper inte alltid den enskilde här och nu. Utan det är något kanske som är ett systemfel som man får liksom, som ni flera papper har pekat på. Som också har förbättrat vårt arbete. Ja, det har erkänts till och med att ni gick på mammors. Men även mammor har blivit utsatta. För jag har kontakt med mammor också som blivit utsatta. De blir utsatta sen efteråt, va? Så det är inte riktigt bara så. Det är ju flera saker som är så oerhört svårt och komplicerat. Jag förstår din frustration. Jag hade ju, när du säger vad hade jag gjort? Nej, men jag hade ju också försökt på fram sanningen. Eller påpekat på alla brister och felaktigheter. Hela vägen till alla myndigheter jag hade bara kunnat. Till IVO, till JO, till vad det nu är. Ja, men de där, Ivo, när du har gjort det ett antal gånger och ser, och det är så att om du hade varit mig så hade du lärt känna dig. Jag menar, jag har en organisation med 10 000 personer bakom sig som jag startade upp, som jag hoppar ur. Men jag är inte ovän med någon, utan jag kan inte driva de här grejerna. Utan jag hoppar in i andra organisationer, va? Och, du vet, IVO, när du lär dig systemet, jag har ju ringt till IVO. Alltså, de har ju ingen kunskap. Det är samma där, socionomerna har inte utredningskunskap. Och det är där det brister i kommunen och överallt. Ja, det har jag lyft upp också med utredningsmetodik och kompetensutvecklingsbehov som finns hos socialtjänsten. Precis de bitarna också, att man måste, det är en sak att lära sig lagstiftning socialtjänstlagen. Och sen måste man komplettera det med på plats kanske då med en vidareutbildning i utredningsmetodik. Men det finns ju flera saker som man måste göra bättre. Och det är det, tro mig, som vi i nämnden återkommande lyfter och sätter direktiv och försöker jobba på. För nu hon... Och sen man hör då när ni är i kontakt med enskilda tjänstemän, varje gång ni är det och jag får till med det, då går jag tillbaka och hör, stämmer det? Har man gjort så? Och vad har vi brustit? Vad har man gjort? Jag kan berätta att det är pågående ärende nu också i förvaltningen. Alltså de är nonchalanta mot människor. Alltså du har en pappa i Kungsbacka, han har varit utsatt så hårt. Alltså jag har kontakt med honom, för han ringer mig. De är rädda för socialförvaltningen. De är rädda, de vill inte ha med den att göra. De blir utsatta istället för att de tar hand om problemen och löser och ser till att det funkar. Så blir det så att de blir rädda. Jag känner den här familjen. Ex samma sak. De vet inte hur de ska göra det. Hon blir hotad om att sätta in insatser så inte han ska få träffa sitt barn. Och han har varit utsatt lång tid. Alltså, hur gör man då? De ringer och vill att jag ska hjälpa dem att starta skadestånd. Jag orkar inte riktigt. Alltså jag har fullt upp. Jag håller på med 3 andra skadestånd också. I andra kommuner och hjälper dem att starta upp. Och så. För det är inte bara Kungsbacka. Men i Kungsbacka så havererar det totalt. Men vad gör man åt den här kvinno... Eller inte feministiska delen där då, som har dragit igång. Det är klart, det är många kvinnor och så. Och männen dras väl in i det här också. Jag syns alldeles strax att jag ska plocka upp min dotter där som måste lägga på. Ja. Men vad skulle du vilja? Nu kommer jag se det som du har skickat och du ska ta del av det materialet. Ja, jag måste. Alltså, en socionom måste... Alltså, ni kan ju inte utreda det, för det är ju jag som har materialet. Så det måste till att en socionom sitter med mig och igenom materialet kan lägga lite tid. För det är inte... Alltså, då hade det här varit avslutat på en vecka då. Nu är det så att... Nu gör jag ju trauma och grejer och... Allt sånt här och va? Ja, men vad det måste bli en utredning. Det måste bli en utredning. Vad skulle du råda mig till att göra nu? Om jag hade varit du så hade jag stängt förvaltningen. Så är det, va? Så dåligt är det. Men jag hade... det måste komma upp så att jag får en socionom eller någonting. För det är så allvarligt det här ärendet. Och jag vet inte hur de andra papperna ser. Men jag vet några, och de är lika. Det är ju samma problem där, va? För jag har ju tittat i de här papperna också då, va? Det måste alltså... Det måste till en socionom som kan gå igenom med de här utsatta papperna. Och bara lyssna och kanske ta värderingarna då. Ta vad de kände när de gick igenom de här grejerna. Och, till exempel så när jag har inspelning. Orkar ta tid att lyssna och höra vad de hänt här då, va? För
någonstans måste ju någon börja lyssna. Och det får ju vara någon, alltså, som jag har ju dyslexi och bett om hjälp om det också. Alltså jag har ju problem att skriva, för jag skriver på mitt sätt utifrån att jag har lärt mig hantera dyslexin, då jag inte kan stava. Alltså jag ser ju inte när jag stavar fel ens. Däremot så kan jag se texter och så när jag läser. Men alltså jag kan ju inte rätta alla texterna. Och det blir ändå fortfarande fel. Och om jag sitter och skriver till exempel när jag berättar någonting, då kommer ju den här berättelsen baseras på att jag ska försöka att stava rätt. Och det kan inte fungera, det förstår ju alla. Utan det är ju berättelsen i sig som är viktig. Och när jag koncentrerar mig på berättelsen då, så blir den berättelsen komplicerad för er. För att ni kan inte sätta er in i en helhet. För att ni, det är som ni säger, 11 dagar utrett där. När det var ju ett år där det stort sett då, va? Och sen finns det ju faktiskt innan redan. Det finns ju papper med ställningstagen, och du har ju lite sånt också. Och du kan ju se i utredningarna redan att det inte stämmer. Att det finns ju självmordshot och såna här grejer. Som att mamma mådde så dåligt. Så alltså jag kan visa de här grejerna. Och jag, alltså första boendet är så att när en insats avslutas, så ska ju den också, den ska ju anmälas till VO. Och det är inte heller gjort, för jag åkte ju hämta mamman där. Jag åkte hämta mamman, för hon ville ta sitt liv, va? Hon mådde så dåligt. Och hon mådde så dåligt efter ett hot om LVU-placeringar och såna här grejer. Nu på, ska jag plocka upp min dotter. Ja, gör du det. Men jag ska sätta mig in i det som du har mejlat. Ja, det är inte mycket. Det är bara utredningen. Det måste ju till en riktig utredning. Jag måste ju få någon upprätt till detta. Jag sätter mig in i det. Och sen, nu ska vi se, det hinner jag göra under dagen. Så senare i eftermiddag, då hinner jag nog säkert prata med förvaltningen också. Senare i eftermiddag, eller imorgon förmiddag, om det passar dig, så hör jag om mig till dig igen. Ja, men hör av dig om några dagar, det blir okej. Ja, men då hör jag om mig, så sätter jag mig in i det, så ska jag fundera på det du har sagt och vad man har för tanke kring hur man kan komma till avslut eller hur man kan ta tag i det, den kritiken du lyfter upp. Så hinner jag fundera lite på det och prata med förvaltningen och kommunjurist. Ja, gör det. Du, kan du skicka ett sms eller någonting innan där kanske? Det kan absolut. Ja, jättebra. Ha det så bra. Tack. Okej, hej.